heter Trude Lene Hole og har jobbet med vin i 15 år. Nå skal jeg ut på reise i Europa og besøke vinprodusenter. Og med meg på tur er også veldig mange spennende gjester, så følg med! Velkommen til programmet På druen! I denne serien skal vi ut på en spennende vinreise og besøke vinprodusenter i Europa. I dag skal vi ta turen til Spania, et tradisjonsrikt vinland med gode klimatiske forhold for vinproduksjon. Spania produserer mer enn rødvin, og vi skal derfor ta turen til Barcelona og besøke cava-produsenten Codoniu. Og forhåpentligvis får vi litt forståelse for hva cava egentlig er. Med meg på tur har jeg Ørnulf Høyer, artisten Moi og selveste Gundersen, vår egen vinekspert. Artisten Moi er en meget talentfull musiker som brøt med sin amerikanske produsent fordi de tenkte for kommersielt. Moi selv ville ha et mer rufset uttrykk, og det ser vi jo. Ørnulf Høyer er en av Norges mest sexy forretningsmenn. Med sin gode forretningssans har han erobret motebransjen med sitt imperium, House of Høyer. Han ble rikskjendis da han deltok i programmet Norges Rike, og heretter det brukte tiden sin på å svare på frie brev. Hvis noen sier cava til meg, så vet jeg at det betyr kjeller. Kan ingenting om cava. Jeg vet cava smaker godt. Så jeg gleder meg egentlig til å se hvordan dette foregår, men jeg har kås og venter meg, det har ikke peiling. Bare settingen vi er i allerede, med slott og vindranker, og jeg skjønner at her er det mye tradisjon. Kommer med et åpent sinn. Nå skal vi hilse på Fredrik Olin, markedsdirektør i Codoniu. Velkomna til Codoniu. Bygnaden herrer fra slutet av 1800-tallet og bygdes av Josep Hugui Calafalch, som en arkitekt som var elev til Gaudi. Gaudi var upptagen att bygga en kyrka, Sagrada Familia. Det är en vacker lokal, så när man kommer in med besökare här så brukar alla bli tysta. Det är som en kyrka nästan. Nu står vi ovanför vinkällarna på Codoniu. Det är 3 mil, 30 kilometer vingångar nedanför oss. 1551 var då allting startade egentligen med Jaume Codroniu som hade ett litet farmhus här ute och odlade vin. Man gjorde inga mousserande viner på den tiden, eller några cava. Ytterligare ett datum är 1872 och det var då Josep Raventos öppnade den första flaskan cava i Spanien. Alltså Josep Raventos var skaparen av cava i Spanien. Då går vi ner i källaren. För att det ska bli en cava så är det tvungen att ske en process. Man gör först ett stilla vin och sen tillsätter vi ytterligare lite jäst och socker. Och så sätter man på en sån här kapsyl, en helt vanlig läskkapsyl. Och så lägger man ner flaskan i källaren minimum 9 månader för att få bli en cava. Och det här processen sker. Jästen i kontakt med vinet gör att bubblorna skapas. Wow! Det är långt. Okej. Okay. Ska vi ta en lång? Det är 500 meter gång här. Och en halv kilometer. Källarna är ju 3 mil långa. Det består av 4 våningsplan. Och här nere förvarar vi ungefär 70 miljoner buteljer. Vi har kapacitet för ungefär 100 miljoner buteljer. Så åker ner här i källaren och ligger här från minimum 9 månader upp till 3 år, beroende på vilken produkt vi har. Sen vänder vi flaskorna. Förr i tiden gjordes det här för hand, en kvarts varv. Så man gick ner, det var 400 män som gick ner och vred det här. Men numera görs allt det här på gyropallets. Och Codoniu var en som utvecklade det här med det nya systemet, som även champagne har anammat. Man säger att man fortfarande gör det här i champagne för hand, vilket inte stämmer. Man gör det för syn. Alla använder automatiserade system idag. Okay. Nu kommer vi börja att rundturen i de delar av källaren som var byggda på 60-talet. Det här är delar av cementbyggnaden. Sen kommer vi åka in i de äldre delarna också. Och här ser ni de här gyropallet som användes. De ligger ner också för att vi ska få kontakt så mycket som möjligt med gästen.
gjerde som heter også. Det ligger sånn her. Det er masse gjerde som kommer inn sånn, og så etter hvert så slutter vi opp og langer. Ja. Dette ned. Det stemmer bra, det. Hva jeg kan! Du er kravekspert. Jeg liker bryter når jeg kommer inn. Varje grotta har ett namn. Här ser ni, det här är Cava Barcelona och det här är Cava Tokyo. Vänta, det är flera tiotals miljoner flaskor här. Det är helt rått att vara nere och se vad som föregår under jorden. Detta är ju nött att ha varit passion för de som har stått med händerna och gravt ut dessa grottorna för att lagra vin. Det är fascinerande. Det er litt annet enn den jordkjelleren, potetkjelleren vi har under husene i Norge. Det ligger sinnssykt mye i en flaske god kava, og det har jeg begynt å skjønne ha litt respekt for. Watch your heads! Da var vi på plass i det aller heligste rummet. Det var her allting startet en gang, 1872, med senior Josep Raventos. Det var her vi åpnet den første flasken kava, 1872. Og her er vinstokken som han tog druvene ifrån. Den är bronsförgylld och sparar då som familjeträdet. I bakgrunden ser ni en vinpress från 1500-talet som fanns med i testamentet som Jaume Coronio lämnade ifrån sig år 1551. Så den finns med på det här testamentet. Nå går vi vidare för att ta en titt på själva produktionen. Vad man gör med en kava. Du gör först en produktion av ett stilla vin, sen tillsätter du socker och jäst och så lägger du ner flaskan på en andra jäsning som det heter nere i källaren, alltså i kava. Och på så vis så börjar jäsprocessen igen och det då det kommer till de här bubblorna, det då det börjar hända. Och bubblorna i vinet kommer inte ut ur flaskan, alltså integreras bubblorna med vinet. Och voilà, då får du alltså ett mousserande vin. När man började göra kava här i slutet av 1800-talet i San Salvador i Danoia och här på Coronio så kallar man det för champagne. Men man får inte använda ordet champagne för det är fransmännen som har protesterat utan man använder begreppet cava helt enkelt för mousserande vin gjort i Spanien. Nu ska vi in i detta vackra huset där både produktion och tapping föregår. När vinen är färdig i källaren fraktas den tillbaka hit där vidare förädling finner sted. For å drikke vin med jærgrums mellom tennene er ikke noe festlig og kan fort skremme vekk eventuelle beilere. For å fjerne jæren i flaskehalsen, fryses flaskehalsen ned. Deretter snus flasken igjen og korken fjernes slik at den nedfryste jæren spretter ut i hjørnet opp som en champagnekork. Deretter refylles flaskene, korkes og får på streng så det ikke skal skje noe sprettende uheld før vi eventuelt ønsker det, og voiler, drikker klar og fin muserende vin. Coronio produserer daglig 300 000 flasker og eksporterer blant annet til Skandinavia, Amerika, Japan, Tyskland og Storbritannia, som er det største markedet. Men vi kan ikke bare gå og se, vi må selvsagt smake litt også, så nå skal vinmaker og ønolog Bruno Colomea Marti, som viser oss produksjonen, presentere tre Coronio viner for oss. I dag skal vi smake tre forskjellige cava. Denne klassiker. Classico sec is made with Macabeo, Charello and Parellada, the traditional, the indigenous variety from our area. Second one is Ana de Codorniu. Ana de Codorniu is made with 70% Chardonnay and 30% indigenous variety. And the last one we will test today is Pinot Noir Rosé, made with 100% Pinot Noir. Something is. Something extra. Extra. Go on with something extra. Yeah. Only for you. Yeah. Yeah. The most important is the fruity and the nose. Mm. And the balance on the mouth. Mm. In the mouth. It's very interesting, the acidity, the sugar, the fruity. The body, you have a lot of things in this cava. It's a very easy to like. It's easy to drink. Yeah. Yes. And that's good or bad? Sometimes good, sometimes bad. Yes. No. This product is the first Chardonnay in Spain. We started to produce it 30 years ago. Mm. If
you taste this cava, at first you can smell a different aroma. It's more intense, power, yeah? More power, yeah. And more, what's the name in English? Pêche, la pêche. Peach. Peach, yeah. Yes. Salut. Vale perfecto. That's gold. Now we will taste rosé cava. Is the best rosé. Mm. Yeah, yeah. Oh yeah. And the best white. So that's one thing about you, because you have been innovative. Yes. And to try new things all the time. Yes, we have to learn every year. We have the very small cellar where we work every year with the new things, with new blends, new yeast, new temperature. And then with the learning we have, next year we can produce something new. Fantastic. Nå, hva tenker du bak solbriller, Ørnulf, om lyster og sånt? Strange thing, what the eyes can bring our, you know, lust towards what you'd like to do, or what you'd like to taste. Jeg er litt hooked akkurat nå, men det blir man kanskje med et glass i hånden. How about the smell of this wine compared to the white wines that we have here? More sweetness? Yeah. Yes. Nå har jeg smakt ganske mange forskjellige, men egentlig det viktigste er at jeg har lukta på mange forskjellige, for det er jo det som er lettest å skille dem på, hvordan de lukter. Sånn som denne her. Åh, når du stikker nasen helt ned i den, så river det litt i nasen. Jeg liker å kjenne at jeg lever, og denne liksom, på en måte gir meg litt mer, enda mer sånn. Det er ikke bare tørstedrikk, det er noe du nyter. Dette er favoritten enkelt og greit, fordi han ser så kul ut. I neste uke holder vi fortsatt glassene høyt hevet, for vi har ikke lært alt enda. Vi skal teste våre gjester i kavakunnskap og blant annet vise dere dette.